allesammans och välkomna till fredagsspecialen. Jag vet den är lite sen, några timmar sena, 5 timmar sen. Men det har hänt så mycket idag. J har kommit hit och vi har tillsammans med älsklingen då så har vi spelat Allsång på Skansen och vi har gjort frågetävling. Vi har spelat We Party och då körde vi den här ö-tävlingen. Och så testade vi på en hel del minispel. Ja, och sen skenade tiden iväg. Och så åt vi lite och så har vi sett på spåret som var finalen idag. Så att då såg vi den. Och då vann Hoa Hoa någon kom två, men jag hoppades på dem. Ja. Och sen så har vi satt vi oss och spelade lite och så kom jag på Gudfredagsspecialen. Men i alla fall, det är äntligen helg och det har varit en lovdag för oss, för alla nästan tror jag. Och för att summera veckan så har det varit väldigt mycket cyklande och väldigt mycket grejer som har hänt. Och på lovet nu så blir det ju, ja, jag ska fixa med projektarbetet så att det börjar bli klart nu, det är ju i februari. Och sen så ska jag försöka bli klar med praktikuppgifterna. Och så ska jag också fixa femkamp tror jag för några på skolan. Och sen så är det ju spännande för det blir ju Melodifestivalen i morgon. Och vi har lyssnat en minut på låtarna och det är stackars J, alltså jag gillar en låt där Nu får det vara nog eller vad det heter, när en riktig slagerdänga eller så. Och han bara sitter och gråter och gråter och gråter och jag sitter där och diggar den här ordentligt för att det är en riktig slager. Men ni får höra imorgon, helt enkelt ni som inte har sett idag. Ja, och sen efter två så kommer man att kunna lyssna på hela imorgon. Och sen om man inte vill behålla spänningen till på kvällen. Ja, men då så, det är allt för mig den här fantastiska, roliga fredagen. Ha det bra allesammans, vi hörs på lovet. Hej då!